Nu tänkte jag berätta om hur jag gör för att skapa struktur under lektionen. Och då använder jag mig av bilder, schemabilder, där varje sång har varsin bild. Så det är en bild är en sång. Man kan alltså, när man kommer till lektionen kan man lätt se vilka sånger vi ska spela. Och man kan också kolla ifall ens favoritlåt är med. Så behöver man inte sitta och fundera över det. Utan här ser jag att den är med här. Bra. Det är också så att det blir tydligt hur länge vi har hållit på lektionen. Eftersom att jag tar bort den här när den är klar. Och den här när den är klar. Då ser man hur lektionen går vidare. Så att tidsuppfattningen blir att man ser hur länge man, antingen hur länge man ska behöva stå ut på lektionen innan det tar slut. Eller också att förbereda sig på att det faktiskt tyvärr snart är slut och man ska ta på sig skor och jacka. Så att man inte behöver plötsligt bli överraskad att hoppsan, det tog slut. Och nu vet man, i god tid, bara 4 sånger kvar. Jajamän, det här är kul. Just nu är det kul. Det kommer inte ta slut än. Och så vidare. Så det här är, tjänar man väldigt mycket på att göra eftersom att en elev som kanske redan i början av lektionen känner att den inte har kontroll över situationen kan rusa ut och känna sig orolig. Men med hjälp av det här så har den kontroll över situationen och den kan se vad som kommer att hända. Den ser också här vad som kan ha hänt. Spaghetti! En gång till! Då har vi 2 sånger kvar. Spaghetti. Och sen är vi handsöppet.